Härligt, Little Jindra. Alltså, hon har tackat nej till att medverka i Allsång på Skansen tidigare, men hon har tackat ja till att komma hit under förutsättning att hon får dricka tequila med Filip. Inte med mig. Jag kan bli sårad för sånt, men jag är också nyfiken på varför. Välkommen in, Little Jinder! Ja, men det går an, det går an. Vilken falsk kram. Tycker du? Nej, det är det. Kramas jag falskare än Filip? Extremt stel. Ja, jag vet, men jag känner mig också, vi kan väl direkt börja. Det är obehagligt att kramas. Nej, jag tror att du tycker att det är lite behagligare. Vi pratar ju alltid om det här också. Ja, att du är den som är så här, lite mer uptight än han. Och så här, det är gammalt. Det är så gammalt. Det är supersen gammalt, men det stämmer också. Naturligtvis. Men alla vet ju det. Ja, det kommer med något nytt. Liksom. Ja, jag vet, men det är svårt. Vi sitter ju här i den fjärde säsongen av Breaking News. Något nytt är ändå att Filip har varit väldigt pirrig idag för att du ska komma hit. Han har pratat om att ni känns lite som tvillingpärlor. Nej, jag med! Jag tänkte säga det, för jag visste att det skulle komma upp. För de sa, förlåt, sorry to avslöja det här, men de sa det innan att så här, de kommer ta upp att du bad Filip att dricka så här tequila med dem och inte Fredrik och han är sårad. Nej, det är och då var det så här, förberedde jag ett svar och svaret är ju att jag känner mig besläktad med dig. Vad är det du gör? För att du tycker om när saker blir konstigt. Ja, det gör. Och det gör jag med. Och så här, du verkar inte riktigt... Det finns en gränslöshet som förenar oss kanske, eller? Nej, men det har du säkert bara sett nu på den där så edit-grejen på Instagram, att någon sa det om mig. Men, nej, det har men jag det, inte. Men det är inte gränslöshet, utan men det menar är att du vill att det ska vara skevt, kanske? Nej, inte det heller, utan mer så här... Man gillar ju, man kanske är en lite mer destruktivt lagd person. Ja, men det man är gillar, ja, men också man tycker om konstiga personer som kanske inte är bra för en. Man tycker om när så här, livet blir... livet blir på sin spets eller när någonting är... Det låter så deppigt, så edgigt, men du vet... Där är ju därför ni är en intressant kombo, antar jag. Jo, men han brukar... Men jag tycker inte att jag och han är en intressant... Nej. Nej, men han och jag skulle inte vara en intressant kombo. Nej, gud, nej, men det är kul att ni är en intressant kombo ändå. För du ja, men det är finns en slags dynamik i det, men det precis, är... Men var är min dynamik? Men han har blivit lite av min vårdare. Men var, vänta, kan vi bara prata om det? Var är min dynamik? Punkt. Det vill jag en djup fråga. Men gud, vad du håller på här. Men jag har förberett för det bara. Det är ni som ska dricka tequila. Okej, men vilken är dyrast? Ja, det är nog den här i mitten som är, då är den här lite mer... Den ser ju dyr. Den här subtila designen. Men ja, den är dyr, man ser inte vad den heter. Den här ska vara dyrast, har jag hört. Men då drick upp en av dem, ja, så kan ni få smaka på den dyraste. Du är så hetsig nu, Fredrik. Men han är så dissad. Ja. Det är därför. Men vi kan närma oss kanske på ett annat plan. Skulle du någonsin våga prata om sex? Fråga honom någonting och kolla om man kan svara. Men jag har kommit fram till en sak i mitt liv. Det är att jag inte kan närma mig en person om inte den kan prata om sex. Då skulle ni inte komma så här. Ja, exakt. Kan man inte sitta typ ta en bärs och prata om sex? Så här, man vill att någon ska ta i en så man blir som en säck med ved. Så känner jag att man ska vara liksom, när man ligger. Så man, när han tar mig blir som en säck med ved. Jag kan inte röra mig, blir helt, så här, helt besatt av typ vad som händer nu. Ja. Och du skulle ju aldrig uttrycka det så. Jag du tappar tråden. Hade blivit en säck med ved? Nej. Nu tycker jag att ni tar en så ni kan få smaka på den här dyra. Börja med den här billiga först då. För jag pratar om att jag har jobbat jättelänge hela dagen och drack två vin och blev skitbackad innan jag kom hit. Bara därför jag är så på. Ja, men nu kör vi bara. Ja. Vi smakar väl på en sån här tequila då. Men vilken är dyrast? Ja, men den kommer här så ni måste dricka upp en först för att få den dyra. Det är inte det här som är syftet. Att nej, men ni kan ju dricka lite. Men vi ska ha trevligt ihop. Vad är syftet? Men nu dricker det har vi väl redan. Ja, vi har supertrevligt ihop. Men vilken var det här? Det är den med hatten. Den är ju så jävla tråkig. Men vi vet ju inte vilken som är vilken nu. Tequila snobbism. Skål, när den är som vackrast. Ja. Okej, jag kommer ta bara lite. Skål. Ja. Så, då blandar vi då i så fall den dyra. Eller så kan... Nej, vi provar att smaka bara på den här. Ja. Skillnaden, ganska snabbt i munnen. Ja. Så, ja. En säck med ved. Den... säck med ved. Den där var lite... Det är något annat. Uff. Nej, det där var lite mer... Det stingslade till på ett obehagligt vis med den där. Ja. Ska vi prata lite grann om den här dokumentärserien du är aktuell med? Så... Ska vi det? Ja, det tycker jag. Nej. Men är det kul, eller? Nej, alltså nu eller då? Det måste vara, det var inte så kul då, det är väl lagom kul nu. Men jag sa ju ja, så jag måste stå för det. Men det är ju ändå en unik möjlighet att ordentligt komma ut till folk. Det är en smal serie. Ja, just det. Jag kommer att tänka på att det gick på Edit sen. Ja. Det är ganska smalt. Alltså det ser på Edit och sen så är det ganska smalt. Det är, så här, det är väldigt fokuserat på musik och det är ingen som bryr sig om musik längre. Det är, ett hårt... det är typ bara jag i hela Stockholm som gör det.
Vilket statement. Ja, han bryr sig om musik också. Men du vet ju inte vem jag är. Det vet jag väl. Hur länge har du vetat jag det? Vet du vad Fredrik, gjorde idag? Han satt och... Men hur länge har du vetat det? Du visste inte det 2008 liksom? Nej, det gjorde jag inte. Nej, då är du inte tillräckligt nördig liksom. Nej, men det är jag väl inte då. Ja. Men du satt ju och tog ut en låt på kontoret. Ja, det gjorde jag. Jag försökte spela den på gitarr. Jag tänkte Vita bergs klockor. Men usch, varför då? Det är ju den sämsta. Ja, det är det. Men den hade 1,3 miljoner visningar på Spotify. Ja, Spotify säger ingenting om någonting. Nej, det gör det inte. Det är den sämsta mätaren. Ja, det är verkligen sämsta. Det är den sämsta mätaren. Jag avrådde Fredrik från att framföra den för dig. För jag trodde att det eventuellt skulle kunna bli lite stelt i studion. Nej, det skulle lätta upp nu. Ja, det skulle lätta upp. Det kanske är ett sätt att närma oss varandra. Men du, det verkar som att du hatar att turnera i den här serien. Vad är det sämsta med att turnera? Nej, jag hatar bara att turnera med Marcus Krunegård. Varför då? För förband är det vidrigaste man kan vara. Alltså det är så otacksamt på alla. Men fatta själva. Ja, ni ska göra ett förprogram till ett program alla vill se. Ingen vill se. Sen kommer David Hellenius. Ja, men det är som det är, som jag säger i serien. Jag bara, typ på scen, bara, längtar ni efter Marcus? Och det är ju sant. Alltså, folk tror kanske att serien är spelad, men det är verkligen sant. Och folk skriker, ja! Och jag bara, jag märker det. Varför är jag här? Så, gud, vad det här är förnedrande. Jag att det är inte programmet här du pratar om, utan programmet, turnén då. Ja. Ja. Ja, men Marcus kan jag känna ett större släktskap med än med Fredrik ändå. Så att säga. Du? Jag tror att du och jag skulle ha roligare med då Marcus skulle ha. På turnén? Ni har inte haft så kul eller? Nej. Okay. Han skulle komma hit ikväll, var det snack om ett tag. Ja, nej, det här är ett tecken på att han är en tråkig person. För han kommer inte hit. Jag träffade honom på gatan idag på Mariatorget av en slump. Jag bara, hej, jag var i London, bla bla bla, så här. Följ med till, kan du komma och följa med ikväll? Han bara, nej. Man bara, nej. Det är nu såras, Filip. Jag tycker så här, innan det blir för dålig stämning och Marcus Krunegård fullständigt... Men jag älskar Marcus. Ja, det gör vi alla. Linnea, har du de här rapsen redan nu på gång, eller? Vill du bli servade? Ja, men jag tycker att komma hit så kan vi alla ha en liten härlig stund här. Gud vad bra, jag har inte ätit middag. Men alltså, Josefin, nu... Lugna vi oss. Titta här, rap-fenomenet i Sverige alltså. Jag blir beredd. Att, liksom att det här är liksom början på någon sorts karriär för mig. Med raps. Ja, men säg nu vad du har... Oh, vad är det här? Det här är ju en lasagne med grädde. Ja, men alltså okej. Okay. Det här är ju då min take på äckla svenska grejer som kan slå som rap. Mm. För det du menar egentligen är när någonting blir en rap så kan någonting äckligt plötsligt bli gott. Ja, men det är ju för att vi är besatta av att äta macka. Alltså det är ju liksom, vi tar ju alla... Det är för det är ultimata rätten. Det är ju det. Man tar ju liksom alla genvägar för att äta macka. Man bara, jag älskar soppa, liar. Du vill äta mackan som är bredvid. Tacos, pizza, hamburgare. Det är bara olika... Till en applåd för det! Get out of here. Så här har vi då, men det kan vi ta sen för det är desserten. Här har vi då en, dels en... Nu skrattade du åt mitt manuskort här, så Little Jinder kommer in, sätter sig i soffan. Det står så punkt, i manus. Får jag fråga dig? Sen punkt. Får jag fråga, vem tror du har skrivit det? Vem tror du har skrivit ja, det? Ja, det är inte ni. Jo, det är ju han. Nej! Det är mitt jo! Jag vill ha allt annat är i, vet du det, gemene. Det här också. Applåd. Det är han som har skrivit alltså. Det här är bara en guideline för Sean som står där borta i studion. Så här är han. Idag gick jag faktiskt från manus. Jag sa, ska vi ha med manus? Jag kan inte leva om jag inte får ha med raden. Little Jinder sätter sig i soffan. Vi måste fokusera på de här rapsen nu. Det är ändå de är tillagade här. Vi måste få reda på hur de här smakar. Så är det bara. Här har vi lapskojs rap. Det börjar bli jättetrevligt här. Ja. Kommer ni ihåg lapskojs? Ja, det är skinka i potatismos. Ja, alltså, skicka hit den för att smaka då. Det är alltså, ta för er här snarare mackor. Och här är det då också den äckliga... Men lapskojs, det smakar ju lapskojs. Han är så jävla arg. Hur äckligt kan det vara? Jag vill att Filip kör, och jag vill verkligen notera nu detaljen krossad ostbåge som ju finns i en viss typ av smörgåstårta i Sverige. På krossad ostbåge? Det är för att skapa lite textur. Har ni käkat chipslåda? Nej. Det är ju chips. Nu bränner du mig för nästa vecka. Nej, det är sant. Men det är ju chipsgratäng, alltså så här chipsgratäng typ. Man har chips på en chipshjälm. Då tar man på en tom bunke som det har varit chips i och sätter på huvudet ändå så blir man fet i håret. Alltså ändå. Älskar den. Ja, men det som är i är ju mimosa-sallad. Helt sjukt. Jag kan liksom inte äta utan att tappa på mig. Nej, det är ju rappens svaghet kan man ju. Men svingo tycker jag. Tycker du det? Men vad är det mer i än alltså, det är ju det ostbågar då. Jag tror att historien är att det var för dyrt med krossad kokt äggula. Så men vad är det för utom ostbågar? Då är det alltså mimosa-sallad som är alltså marinad med kokteltrukt. Då är det mandarin i va? Leverpastej, skinka, ost. Lapskojs, mandarin hatar en annan grej vi har gemensamt. Titta vad mysigt de har. De har det så jävla mysigt. Mimosa-sallad 4 plus då. Vad är den sista rappen då? Men det här är kanske lite svag, men jag tänker ibland måste man bara leva lite. Och det här är då liksom en prinsesstårta-rap. Som jag hatar redan på idéstadiet. Men det har ju med...
Det här är själva, vad heter det, margarinet eller så här, vad heter det där gröna? Åh, fy fan vad gott. Det här är ju genialt. Men mula, vad mula? Mula. Mula hela truten. Ja. Och det blir en lös och ledig plötsligt. Helt ny sida. Helt mulad. Det här var genialt. Mulad, förnedrad, ja, utanför och ensam. Men kommer jag bli som Tösse nu och liksom hova in 80 miljarder? Det här är ändå skönt att se. Känner du mobbvågen? Jag lever. Jag klarar mig. Ja. Jag är hög på socker och jag njuter av det här. För det här är, alltså, det här är bättre än Samuel Rappen. Men ska jag berätta en sak från singellivet? Det är när man mobbar någon till lite hårt som den vill ligga med. Okej, ja. Det är vad ni håller på med här. Det är där vi hamnar innan sändningen är slut. Vad vet jag? Vem vet? Ja. Men den där är ju, det är ju en potentiell klassiker du har gjort här. Men den är ju lite, den är, alltså gränssnittet väldigt, är ju lite sådär. Jag måste dock säga såhär, Linnea. Den var väldigt bred. Den är ju lite för stor för att hantera för en enkel individ. Ja, jag vet. Men jag tänker att det här är beta-versionen. Alltså, det kommer komma en tajtare modell. Ja, vad bra. 2016. Det viktiga är att den är lite så här. Titta, nu ska det alltså dras. Får jag en sån här? Ja, självklart. Är jag bara någon sorts jävla mimosa-tant? Ja. Så. Ska du också ha det? Nej, det är för sent för mig. Det är för, okej, ge mig lite salt och för helvete. Ja. Ska du köra... Vilka ska vi ta? Eller din nu? Nej, han kör rakt ur! Han är kvällens tittarfråga. Ett, två, tre, skål! Kvällens tittarfråga är om vi ska gå ut en kortis bara. Så här, en kort wrap-up, no pun intended, men det blev jävligt roligt. Men hallå, ursäkta, jag kom med som är programidén dricka tequila, var inte den nice? Men jag blev ju sjukt smickrad, det var ju då jag började bli pirrig. Nu kör jag med. Ja, det kan jag inte tillstå det. Vi får se. Eventuellt. Det här är, jag ska säga så här, mimosasallad, helt okej. Det här med lapskojs kan vi glömma, men prinsesstårterrappen är här för att stanna. Lägg det namnet och Erik Schultz namn på minnet. Linnea Wikblad, lite hinder. Erik Schultz, jag lyssnar på dig i natt. Mysigt. Tryck du sova, den klassiska musiken så bra emellan. Aha, nu pratar Fredrik, eller vadå, vem är han? Hans podcast. Han har också en podcast. Alla har en podcast. Men den är så bra, för att de tar upp viktiga ämnen. Ja, så är det. Litteratur, annat. Ni kan väl fortsätta att dricka så driver jag det här programmet i mål. Ja, vad ska du? Efter